Fortkörning. Stopp. Stanna bilen, tack. Hej. Är det något problem? Du kör för fort idag. Förlåt, jag hade bråttom. Visa dina papper, tack. Ja, här är mitt körkort. Och bilens papper, tack. Här, allt är med. Tack, jag kollar nu. Körde jag väldigt fort? Ja, mycket över gränsen. Jag ska till ett viktigt möte. Fortkörning är farligt. Jag förstår. Det var mitt fel. Jag visar radarn. Oj, jag ser siffran. Den är för hög. Ja, jag håller med. Har du haft problem innan? Nej, jag kör försiktigt. Jag kollar systemet. Okej, jag väntar. Okej, du har inga böter i registret. Jag försöker köra försiktigt. Du får en liten böter. Det är rättvist, tack. Kör långsammare nästa gång. Ja, jag ska vara försiktig. Här är dina papper. Tack, ha en säker dag. Stoppad av modepolisen. Stopp! Modepolisen är här. Va? Jag går bara till affären. Vi såg dina strumpor och sandaler. Ja. De är väldigt sköna. Sköna, det är ett modebrott. Men det är skönt. Skönt är inte alltid snyggt. Mina fötter är glada, jag lovar. Folk tittar bort när du går. Kanske de är blyga. Nej, de skyddar sina ögon. Det är lite otrevligt. Och dessutom är det en hemsk färgkombination. Det är ett starkt team. Den här väskan, från förra seklet, Den är vintage. Väldigt cool. den skriker på hjälp. Jag hör inget. Vem sa att stilen är bra? Min vän sa, du ser bra ut. Indat geval is hij geen vriend, maar een vijand. Jag pratar med honom sen. Jag måste ta dina strumpor. Inte mina favoritstrumpor. De är bevis. Går jag till modefängelse? Nej, men gå till en affär nu. Och köpa ny stil? Ja, något snällt för ögonen. Okej. Jag räddar världen idag. Brandinspektion. God morgon, jag börjar inspektion nu. God morgon, jag är lite nervös. Ingen fara, vi kollar säkerhet. Ja, jag vill att allt är rätt. Visa mig nödutgångar. Här är 2 utgångar. Är de alltid öppna? Ja, inga lås när vi jobbar. Bra. Var är brandlarm? En här, en vid köket. Jag testar larmet nu. Okej, jag lyssnar. Det funkar bra, bra ljud. Det är bra. Visa brandsläckare. Här vid väggen. Den ska vara lätt att nå. Jag kan flytta den närmare. Skylten är inte stark. Jag byter den idag. Skylten sitter fel. Jag fixar det också. Väggarna ser säkra ut. Ja, speciellt material.
Ett utmärkt fall. Kan jag öppna mitt café snart? Efter små fixar, ja. Jag gör dem snabbt. Jag skriver rapport nu. Tack, jag är lugn nu. Skattekontroll. Möte. God dag, varsågod och sitt. God dag. Jag är lite nervös. Vi kollar din deklaration. Ja, jag har alla papper. Jag ser skillnader här. Skillnader? Det låter dåligt. Pengar på banken är högre. Kanske det är fel. Vi kollar tillsammans. Ja, jag vill förklara. Visa den betalningen. Det är för kostnader. Vilka kostnader? Hyra och saker. Jag behöver mer bevis. Här är kvitton. Tack. Jag jämför siffror. Jag hoppas allt är klart. Vänta, jag ser problemet. Vad är fel? Systemet la till data 2 gånger. Oj, det förklarar mycket. Ja, det är tekniskt fel. Så jag har inget problem. Nej, allt är okej. Det är en stor lättnad. Jag rättar rapporten nu. Tack för hjälpen. Kolla siffror nästa gång. Ja, jag ska vara mer noggrann. Vattenproblem. Samtal. Räddningstjänst, hur kan jag hjälpa? Hej, det är ett stort vattenproblem. Ta det lugnt och prata långsamt. Det är vatten överallt på gatan. Vad är adressen? Huvudgatan nära nummer 15. Kommer vattnet från marken? Ja, som en stor fontän. Hur stor är röret? Jag vet inte, ganska stort. Är bilar i fara? Ja, vattnet går till parkering. Finns folk nära? Ja, många tittar. Säg att de ska gå bort. Okej, jag ropar. Bra säkerhet är viktigt. Vattnet blir högre. Jag skickar team nu. Tack, skynda. Tunga maskiner är på väg. Det är bra. Ge mig ditt nummer. Ja, det är ett 237894456. Tack, jag sparade det. Hur lång tid? Cirka en timme. Jag väntar här. Var försiktig. Tack. Jag hoppas det slutar snart. Vittnesförhör. God kväll. Tack för hjälpen. God kväll. Jag försöker minnas. Såg du en bil den natten? Ja, sent. Väldigt lugn gata. Vilken färg hade bilen? Kanske mörk, svart eller blå. Vet du modellen? Jag är inte säker, liten bil. Såg du föraren? Ja, en man med keps. Kan du beskriva ansiktet? Inte tydligt, det var mörkt. Vilken tid var det? Runt midnatt, tror jag. Varför var du ute? Jag kollade mina blommor. Såg du bilen stanna? Ja, nära porten. Gick mannen ur bilen?
Ja, han gick snabbt. Vilket håll? Till ingången. Vi har också video. Det är bra. Kanske det hjälper. Dina ord stämmer med video. Jag är glad att hjälpa. Du gjorde ett bra jobb. Tack. Jag var bara försiktig. Det hjälper att få tjuven. Jag hoppas ni hittar honom snart. En ärlig förare. God eftermiddag, stanna här. Ja, polis. Jag är väldigt ledsen. Ledsen, för vad? Jag körde lite fort innan. Hur fort körde du? Kanske körde jag 3 kilometer för fort. Det är ju hemskt. Det är inte så allvarligt. Jag körde också på gult ljus. Gult är okej. Det var väldigt gult. Mörkgult. Okej. Något mer? Ja, jag glömde spolarvätska. Det är ett litet problem. Och min macka är hemma. Det är inget brott. Jag känner mig skyldig idag. Ta det lugnt. Min handbroms var lös. Det är inte viktigt nu. Jag gick fel som barn. Det var länge sedan. Ge mig stor böter. Nej, det tror jag inte. Jag förtjänar straff. Du har rent register. Men min själ är inte ren. Kör bara försiktigt. Är du säker ingen böter? Ja, du kan åka nu. Tack. Jag ska vara perfekt nu. Tullkontroll. God eftermiddag, stanna här. Hej. Är det något problem? Detta är röd kanal. Ja, jag förstår. Öppna väskan, tack. Okej, en stund. Vad är det här? Det är bara en vas. Den ser väldigt gammal ut. Den är från min familj. Har du papper? Nej, jag har inga. Det kan vara ett stort problem. Verkligen. Jag visste inte. Gamla saker behöver papper. Det är bara ett minne. Den kan vara värdefull. Jag gillar hur den ser ut. Jag måste kolla noga. Var försiktig med den. Jag skriver allt här. Vad händer nu? Vasen stannar här. Tar ni den från mig? Ja, för kontroll. Det är väldigt tråkigt. Du får info senare. Hur lång tid? Lite tid, vi kontaktar dig. Okej, jag förstår nu. Nödsamtal. Larmcentralen. Vad är problemet? Hjälp. Det har skett en krock. Ta det lugnt. Säg platsen. På motorväg, nära stor bro. Vad ser du? En bil är upp och ner. Är någon inne? Ja, en äldre man. Är han vaken? Ja, han pratar. Bra. Det är viktigt. Men dörrarna sitter fast.
Försök inte öppna. Okej, jag stannar ute. Fråga om smärta. Känner du smärta? Vad säger han? Han säger att benet gör ont. Säg att han inte ska röra sig. Snälla, rör dig inte. Luktar du bensin? Lite, ja. Håll avstånd då. Jag står lite längre bort. Hjälp är på väg. Hur lång tid? Några minuter. Jag stannar här. Bra. Stanna kvar i luren. Tack, skynda. Skattekontroll av en skogstomte. Hej, jag kommer för skattekontroll. Välkommen, men akta svamparna. Jag ser krukor med guld. Det är bara sparpengar. Du måste deklarera guldet. Jag jobbar med regnbågar, inte banker. Vad är ditt jobb? Jag samlar droppar från regnbågar. Det är inget riktigt jobb. Jag jobbar med magi. Betalar du skatt? Jag betalar med bär och svamp. Vi behöver pengar, inte bär. Bären är färska. Prova. Var seriös nu. Jag är seriös och liten. Jag skriver din inkomst här. Var försiktig, siffror hoppar. Min skärm visar grodor. Ja, skogen skojar. Det är inte roligt. Det är roligt för skogen. Jag kan inte spara data. Magi har ingen spara-knapp. Jag måste rapportera detta. Säg om regnbågsskatt. De tror inte på mig. Då kan du gå. Jag kommer tillbaka med papper. Jag väntar med te och guld.